Sverige har vi 5 erkända nationella minoriteter. Sverigefinnar, tornedalingar, samer, romer och judar. Här får du möta några personer som berättar om sina hjärtespråk. Hej! Kul att ses. Jag bara hiven mannen. Jag tänkte köpa kaffe. Vill du ha något? Ja, kaffe innan. Jättesläppig. Och man hjälkes. Gert. Kul att ses. Ja, men samma. Mon nomme Evelina Olofsson. Jag man är krotjäureste, mars vill en dajveste påtab. Man är lev akte ert tjocken jäte, gegelikep, dichte viktiges. Var el samen gele, dichte le mo vaimo gele, mab ere med slikep, mo matung gele. Där le man samen gele öppte minje, jag är skules när man är gud med bark minje. Mo le är jätje gele barko, go gele ere gutte, samest munnen kampanjesne gökte, samme dikken åtste. Jag gärna gillar barkuaj. Jag skulles när jag lukar mig. En så lakan lirib, går så älkib upp med en universiteten till lukat. Men jag gud samman lirar mig bara skulles när. Jag skolar med allmäts med samistamme. Lämman är gittje med. Jag talar med mabda jätte med. Jag man är gittje där med gäll i näken. Jag snöp i liret, det är valt med dem. Jag gud anje lirar mig. Samman gillar, må vaj må gillar. Må arpe. Gjädje dem gäller proketis i manne dem lera med i dem manne de leret. Gäller le akte deis de vikeles åsiste med en kulturesne. I går de leret jalt sig i manne bäles i sotstamme. Där le manne barke minne skulesne. I ar skulesne dab gäller öppte minne. Ikke gäller lera med. Dam vikeles barko munnen. Manne gøy med i gällene barket. Man är samast mot fylkene i mot vulpegymme. Man är prokep dab gäller fjärden bjeje. Man är sejtab sebredakab vöptastehtet. Samen gäller bjeje. Men jag är samast i bjevesumin i denne landsne. Men jag är darbskibbe. Men jag gäller vojene sasåtjot. I nöpje dejte evtidigt.